Hopp, då är vi här i Eskilstuna och sitter med Felix och hänger lite i logen. Yes. Felix, ja, ja, jag fick sån energi när jag såg du repa nu. Ja, det är så. Ja, vad roligt. Ja, det var kul att höra. Ja. Det vill jag att man ska få av mitt nummer av låten liksom. Mm. För det är ju verkligen det den är. Det är ju verkligen en upptempo och så här skön att åka bilåt, skön att dansa till och såna grejer. Och sen också ett budskap såklart. Precis, och sen är det väldigt coolt framförande på scenen också. Tack så mycket. Ja. Tack, vi har jobbat hårt med det. Är det mycket din idé också att man skulle göra numret på det här sättet? Ja, men jag skulle säga att jag ger väldigt mycket cred till Sasha. Sasha och Lotta, Sasha Baptiste och Lotta Furbeck som har gjort numret med mig. Och vi har ju liksom, vi började ju brainstorma och snackade om liksom vad man ville ha och sådär. Och jag hade länge liksom en känsla på vad jag vill ha, men jag kunde inte sätta ord på det. Och sen kommer jag ihåg då morgonen innan vi skulle, de skulle visa upp sin så här grundidé liksom. Så satt jag och bara gjorde massa rörelser och bara, fan det här borde vi ha. Satt jag i bilen och bara, fan man vill typ göra något sånt här liksom i refrängen. Och sen så kom jag in, ser vad de har gjort och bara, gud ni verkligen avslutade mina meningar. Så det samarbetet har varit fantastiskt. De är så jävla talangfulla på att skapa feta nummer och unika nummer. Jag skulle säga att det är väldigt baserat på allt som jag tänker och är. Och hur också när de koreograferade det så liksom var det ju utifrån hur jag rör mig på scen och i musikvideos och sånt där. Så att, det är det som är så häftigt också, att dansarna gör steg som kommer naturligt för mig också. För allt som jag gör har jag gjort bara av naturligt liksom. Så. Du har ju varit några år nu karriär. Du har varit med några gånger och sådär. Hur tycker du att det har utvecklats liksom de här åren? Bra. Alltså det har ju verkligen hänt massor av saker. Om man bara tittar på sist jag var med min debutsingel Every Single Day, så har det ju liksom det har ju bara exploderat med massa saker och så. Och det är skitkul och jag kämpar på och fortsätter liksom. Nu har jag skådespelat grejen också. Men musiken är liksom nummer ett. Och ja, jag vill ju fortsätta bara ut i världen och liksom beröra så många människor som möjligt och se så många platser som möjligt och sådär. Och sen jag har ju liksom lång erfarenhet sedan jag var 14 med liksom med The Foo och allt sånt där liksom. Den här skådespelargrejen är ju också väldigt spännande. Ja, det är skitkul, det tycker jag verkligen. Det är också en väldigt ny grej. Jag gjorde det lite när jag var yngre, men sen har jag inte gjort det på länge. Så det är en väldigt ny grej för mig, vilket är väldigt kul också, för det är någonting annorlunda liksom. Mm. Det har boostat dig lite internationellt också, överstått. Ja, verkligen, verkligen. Eftersom att Netflix är liksom worldwide och så, så har ju du verkligen liksom mestadels från Latinamerika har jag fått väldigt mycket nya följare och fans. Intressant. Mello är också väldigt populärt där. Ja, nej, men det är någonting de har, känns som är en hänga på liksom nordisk musik och film tror jag, och serier framförallt och sånt. Ja, just det. Och nordiska killar också kanske. Nordiska killar. Det kan det vara. Fräscha. Right. Vad nu när det var det här, vad var det för reaktioner på det här bidraget och sådär? Har du följt med något? Bra, alltså det har ju verkligen varit från liksom från alla som jobbar och andra artister och sånt där i branschen, så har det ju varit en sjuk respons liksom, och har verkligen men folk har verkligen tyckt och sagt att jag har varit på en helt annan nivå och så, vilket är skitkul liksom, och att det känns 100% ja och liksom, och att det känns artistiskt och konstnärligt, men också att det finns en värme i det, och det är verkligen, jag tycker det är viktigt. Och sen så röstade de vidare mig också till Andra chansen, så det ser jag som en skitbra respons, och jag tror också att det låten behöver några lyssningar, det är en liten grower. Så var det lite med Every Single Day också, att man behöver nog ta in den mer. Det är mycket att ta in. Ja, men det ligger nog, det är något i det. Ja, för att jag tror man missar något om inte det här kommer till final. Ja, det tycker jag med. Men jag är väldigt, väldigt rädd för att jag kanske åker på det. Oj. Men får jag hoppas. Ja. Vi hoppas, jag kommer göra mitt bästa liksom. Och jag tycker att finalen behöver en sån här låt.
behöver mig liksom. Mm. Men man vet aldrig. Men det är roligt att du säger det i alla fall, att du är lite sådär, så att då, men då är det bara att komma igen och köra nästa år. Ja, vi får ju se. Vi får se hur planerna ser ut. Jag har ju mycket planer liksom framöver och sånt som kommer liksom fortsätta om jag åker ut eller om jag går till final, Eurovision och allt det där. Det hade ju varit fett, men jag kommer ju bara fortsätta köra, släppa mer musik, jobba mot ett album och gigga i sommar och sådana här grejer. Ja, det man vill ju gå till final liksom. Det hade ju varit någonting. Men jag tror det är risky. Risky business just nu. Du jobbar ju nu väldigt internationellt också när det gäller musiken. Du har stått mycket i USA och sådär. Och du har ett ganska internationellt låtskrivarteam också. Ja, verkligen. Hur ofta är du liksom där nu? Alltså jag har ju liksom haft the privilege att liksom fått åka till LA, som jag alltid har drömt om sedan jag var liten, och att liksom vara i och kanske bo i och sådär. Och nu har jag ju fått åka fram och tillbaka minst kanske 3 gånger per år liksom sedan jag var 15. Så det är jag väldigt glad att jag fått göra, och det har gjort att också att jag har träffat många liksom, lärt känna många amerikanska låtskrivare. Det var ju speciellt i samband med Every Single Day som jag kom i kontakt med ett gäng som jag har hållit kvar vid, och 2 av dem är med på den här låten och sådär. Det är bra. Ja. Fortsätt jobba. Och de är grymma. Jag tror det är väldigt bra med ett samarbete mellan svenskar och amerikanare. Det har ju liksom det kan man ju verkligen se att det har varit en bra grej i musikvärlden liksom. Och jag tycker det är ett bra samarbete. Right. Så vi ska väl göra en liten, innan vi blir utslängda härifrån också, en liten kort TikTok-challenge med dig. Ja, exakt. Ja. Bra, vi tackar så mycket för den här intervjun. Första bilden. Vem är det? Gud, vem är det? Vem är det? Okej. Gud, vad roligt. Va? Vem är det? Ja, men snälla, du måste ju veta vem det är. Vem är det? Ni Christer Björkman! Ni Christer Björkman! Det var bra att du inte visste. Okay. Det var Christer Björkman. Okay. Han såg så ung ut. Ja, nästa bild. Ja. Ja, Carola. Ja. Okej, okay. Nästa bild. Ja, Robert Gustafsson. Ja. Rolands. Ja, det tror jag. Ja, Rolands. Ja. Ful dans. Ja. All right, nu så. Det här tror jag inte det kommer såna här. Okej. Okay. Benjamin Ingrosso, när han vinner. Och jag står där bredvid och säger. All right, så har vi den här. Samir. Så. Okej, okay, så har vi sista. Mariette. Peace and love. Så, okej. Då är det.